Estar hablar. Jag föreslår att vi delar upp på två täter helt enkelt idag. Mm. När, ja, inte nödvändigtvis nu direkt, men när vi kommer fram till målområdet. Så att en grupp går åt väster och en går åt norr, så att säga. Tvåan taxar. Det är väl där. Det flygande pianot stiger igen. Jag vet inte om du är bekant med den bakgrundshistorien, Kadipper, men en gång i tiden då jag rage-twittade över MBT9an, så svor jag att jag aldrig skulle flyga det flygande pianot. Fyra rullar. Sen så fick jag äta upp de orden, och under en övningsflygning så satt jag och Erik och snackade skit, och då föreslog jag på skämt att mitt flygplan skulle ha invasion stripes, för det gjorde det till det flygande pianot. Q Erik ger mitt plan invasion stripes. Och jag älskar det för det. Det är liksom, det är mitt hån mot det här flygplanet som inte ens kan bära en robot 04. Det är fem plan idag, alltså. Det är rätt imponerande. Vi har haft så många viggar. Jo, vi har haft så många viggar, men inte 39. Vision, står du till vänster, eller? Kör vänster. Topp. Jag tror till och med vi har haft sex viggar vid något tillfälle, då vi hade med både IK och Waffle, men jag är inte övertygad. Inte som 37, va? Inte som 37. Men som 37 embryo, möjligtvis. Ja, nu var klaffarna lite väl infällda. Så. Gå klar. Tre klar. Fyra rullar. Strax klar. Bara täta upp det lite. Mm-mm. Femman, du ska stå till vänster. Ja, jag har fattat. Fyran klar. Det är lugnt, PF-flickan. Jag har också glömt briefingen. Så. Det är... Du är i gott sällskap. Bromsar på. Bromsar på. Bromsar på. Bromsar på. Puffin, vi kör gas. Lite mellanrum, va? Låt dem lyfta först. Ja. Och så typ... Ettan rullar. 5 sekunder efter mig. Japp. Han rullar. Full gas. Tre rullar. Kom ihåg att mitt... Noshjulet på den här saken har lite karaktär som... Fullt ös. Medvetslös. Fyra rullar. Fyra rullar. Hur många gånger läste du den över Eriks axel då, Pia-flickan? Ja, där går vi motvilligt upp i luften. Oh. Hon hade bättre litteratur att läsa faktiskt. Finns det? Fyra roterar. Jag menar, ett flygäventyr i Mellanöstern, det är rätt bra litteratur. Fyra roterar. Vad läste du istället, Pia-flickan? Oh shit, perfekt. Hon verkar ju påbörja expansbackarna. Japp. Femman får inte upp någon fart här. Nej, jag får inte heller upp någon vidare fart här. Man får inte... Oj, försiktigt. Har ni bromsar och sånt utfält, eller? Nej, inte en försiktigt. Broms. Försiktigt! Nej, fyran går ner i backen. Nej, är det sant? Nej, ingen kraft. Men överlever i alla fall, tror jag. Oj, jag insåg att jag behövde kolla trimmen. Oj. Oh shit.
Det var jag nära. Kolla verkligen så att du inte har parkeringsbroms eller hjulbromsar på. Ingen parkeringsbroms, ingen hjulbroms, inte någonting. Nej, ingen, inga luftbromsar, inte och någonting. Du har verkligen gasen på rätt ställe också. Gasen på rätt ställe, full rulle, jajamensan. Jag har full fräs på gasen. Det låter som att parkeringsbromsen kan vara islagen. Man roterar det. Jag roterar det, jag kom upp i luften. Men du kanske överstegrade. Nej. Alltså jag menar kriper som står still på banan. Jaha. Ja, nej alltså jag drar handbromsen och släpper den igen. Men det verkar inte hjälpa. Kolla om du har råkat göra det åt andra hållet då. Så att du, när du tror att den är urpluggad så är den ipluggad. Nu släppte jag den och då började jag rulla. Men jag får fan ingen fart. Alltså det är inte en det är inte en snabb kära. Den tar jättelång tid nej, att accelerera. Nej men accelerera. Mer än 3 km i timmen liksom har ju varit uppskattat. Rör sig den här, många RPM kommer upp i procent? Att... 100% på maskinen. Det gör det, okej, det gör det. Men, Vision, eller inte Vision, Puffin kan ju respawna så kan ni helt enkelt komma lite efteråt helt enkelt. För jag tror att vi kommer behöva lite färska flygplan med raketer om snart nog. Ja, precis. För vi är ju lite under klock nu så att... Mm. Alltså, det är ju kibbar på andra sidan vattnet här, men... Ja, men då är vi ju 2 grupper. Det borde ju funka. Yes, jag har visuellt på vad jag tror är Airfix. Men det vore ju tråkigt om femman inte kommer. Ja, det... Jag vet inte riktigt vad det kan bero på. Men det funkar när du flög tidigare idag, eller? Ja. Jag har ju varit uppe i luften med den här kärran innan. Det låter jättekonstigt bara, men... Nu tappar jag ditt mål här. Är luftbromsen infälld? Alltså, för den, när du startar så hänger den ju ner. Ja, nej, den är infälld. Så den borde inte göra så jävla mycket. Jag har startat med den utfälld för. Det gjorde jag det första gången också, innan jag visste att den ens existerar. Så att, Där, tack. Alltså, till det yttre så kan inte jag se vad som skulle vara fel med planet. Och jag fattar inte heller varför min inte ville överhuvudtaget vara med. Frågan är vilken fart du roterade i, Puffin. 100... Någonstans där uppåt en 100... Ja, knop är det väl. Ja, jag tror du måste nästan upp i 130-140. Ja, men jag brukar... Ja, jag får inte ens 50 knop. Ja, nej, det är ju konstigt. Alltså jag har ingen aning om vad som kan vara fel dessvärre. Inte jag heller. Startar du manuellt eller körde du autostart? Vad är autostart? Okej. Så det är som jag använder. Jag fuskar med den. Ja. Autostart är en funktion som tillåter att starta maskinen automatiskt. Jag tror inte du skulle kunna taxa om du inte hade fått igång motorn liksom. Nej. Jag har ju kontroll över maskin och allting. Hade du slagit till ABS? ABS, vad har vi den då? Det är bakom, du har en bredvid gasreglage så tar du ett gäng brytare. Där har du anti-skid. Ja. Vi tar off på den då, behöver man ha det eller? Den ska vara norm. Ja, den var på norm då. Ja, Puffin taxar igen här, får vi se. Lycka till! Tack. Ja. Är bakom någon jag ser. Jo, nu är det shooter så här. Jepp, och Airfix ligger lite framför oss. Ja, jag har dragit ner på 80%. Ja, nu verkar jag få någon form av fart här. Ja, bra. Kanske bara vara någon glapp i... Har du kört ut trottel eller? Ja. Yes. Jag har hört någon konstig. Jag ser fart. Men jag får ingen lyftkraft. Var försiktig med nosen uppåt. Var väldigt försiktig med nosen uppåt. Har du klaff i startläge då? Så du inte har landningsklaff eller ingen klaff på?
Nej, jag kraschade den. Jag hade klaff i startläge, det är väl i mitten så att säga. Ja. Ja. Nej, det gick ju inte så jävla morgon. Det är lugnt. Påt igen bara. Ja, alltså, jag kan ju bara säga att det tog mig evighet innan jag blev vän med den här maskinen. Så jag är inte den här maskinens vän, jag tolererar den. Den är ju lättflugen som fan ju. Ja. Den ryker de. Säg det till tre, ja. Säg det till fyran och femman. Ja, ni ser det att det ryker där va, till ja. Vänster långt bort ut i havet där va. Han finns startare igen. Jag ser ingen rök. Ja, kan du på starta igen? Du ser ingen rök. Det brinner. Pia flickan, det där kan vara väldigt underhållande att citera utanför sin kontext. Ettan är framme i målområdet och har kontakt på det västra gänget. Shuru ligger precis över dig och kommer köra en break left ner mot dig så att du har lite mera koll på vart dina rotemän befinner sig. Tre försöker följa efter mig. Två fäller rök. Det är faktiskt en av de tråkigare sakerna med den här maskinen, att man inte kan ha rök och vapen samtidigt. Puffen är i luften. Fyra flyger. Shooter trimmar om och... Shooter ligger på ettans vinge. Till höger. Tre formerar på ettan. Till vänster. Så dags att lägga till det nu, Pia-flickan. Ja, jag går ner på anfall. Shooter går sikte på, master arm på. Och ytterligare raketbalkar. Shooter har inte visuellt på målet. Oh shit, där har vi massor. Ah, där hade vi någonting. Där. Shooter har visuellt pansartäter. Ah, fuck. Shooter rapporterar möjlig träff för stridsvagn. Det är fan så mycket saker som skjuter på oss där nere. Shooter har möjlig identifiering av luftvärnsfordon. Kommer nedkämpa fordon till höger nästa vända. Ja, även. Kraftig eldgivning. Bekräftat. Hittar inte av en skit. Vi kanske borde rapporterat in när vi anföll där. Det där var väldigt nära. Shooter rapporterar. Yttre raketbalkar tomma. Går in till mellan raketbalkar. Plan med lite fler raketer skulle vara jätteanvändbara här nu, 4 och 5. Kommer. Gott. Snart kommer igen. Vi har en fordonskolonn till någonstans. Det var det jag tänkte. Är det den norra eller den västra som behöver lite mera kärlek? Den norra har inte fått någon kärlek alls. Då ska de få kärlek. 100 kilo kärlek. Tjur går in från sidan. Från vattnet sett. Kan du prova på luften? Gott. Har du kurs och allt sånt du behöver?
3.39 sa jag. 3.39, bra, korrekt. Du kommer inte kunna missa det här partiet. Det syns. Det är uppfattat. Shooter bryter av och... jag har visuellt på den, vad jag tror är det norra partiet som passerar en vägkorsning just nu. Shooter kommer gå in och försöka försena dem lite. Jag uppfattar att Puffin siktar på den norra delen också där. Kommer in efter yes, dig. Jag har bekräftelse på att jag har siktat in mig på norra delen. Och jag kommer gå in för ett raketanfall as we speak. Tanken är att försöka få åtminstone ett anfall innan de när adekvat reagerar. Och försöka försena dem lite innan. Ja, jag ser massor av spårljus. Shooter har levererat. Raketer är borta. Tar eld. Går över till lakan-kapseln. Puffin har visuellt på någon som skjuter på Shooter, tror jag i alla fall, spårljus. De har slutat skjuta på mig nu, men... Ja, okej. Okay. Om du vill gå in så är det bara att göra det, så håller jag mig undan ett litet tag. Jag har bara kanonkapslarna i alla fall, så. Puffin är på väg in här nu. Jag måste bara se vad de är. Uppfattat. De står stilla i spridd formering nära en vägkorsning som ser ut som ett Y. Under Y-et, sett från vattnets håll. Topp. Tror jag ser var de är någonstans. Cleared hot. Se till om du vill att jag ska göra ett anfall till bara för att markera position. Ja, gör det du, om du kan. Uppfattat. Shooter går in och tittar efter mina akanspårljus. Yes. Jag är också på väg in här. Jag kanske kommer in före dig. Jag ser att de skjuter mot dig. Ja. Jag gick över dem. Går runt och kommer tillbaks igen. Nu jag går in. Shooter har tally på helikoptrar. Är det helikoptrar egna eller fiendens? Ingen aning. Shooter har tally på 2 svarta Mi-8. Det låter som bad guys. Shooter engagerar 2 svarta Mi-8. Med raken. Där har vi dem. Shooter splash en hip. Går in och tar den andra. Eller vänta, han ser ut att gå neråt. Vi håller koll på vad den där andra hippen. Nej, han flyger fortfarande. Han ska få mer bly. Går in mot konvojen igen. Oh shit, oh shit. Lämna Mi-8 åt mig. Jag tar den. Fan, de är sega de där jäklarna. Jag ser ingen var konvoj jag? Heller. Där var Mi-8 igen. Jag tar jag den. Ser ovanför den. Japp. Jag såg dig ta eld. Lugnt än så länge. Fan! Slut på ammunition! Tror du har slut gå på tillbaks allt? Och fyll, gå tillbaks och fyll på. Uppfattat. Shooter återvänder till basen för att ladda om. Men jag tror den där Mi-8 är så skadad så att den nog inte utgör ett hot. Men det är oklart i dagsläget. Shooter återvänder till Kish för omladdning. Airfix återvänder till Kish för omladdning. Jag går in för sista raketanfall. Kom inte du precis. Nej just det, det var inte du som... Nej, jag var med. Jag förväxlade dig och Puffin där ett tag. Frågan är om det är hur länge våra grabbar kan hålla det här.
byter kanon. Kör på engagen. Vad är det jag passerar där, shooter? Det är bra. Jag får med dig. Där small det ordentligt. Är det en salva per rocketpods eller? Man kan ställa den på singel, då kan man ju skjuta rätt mycket per rocketpod. Okej, okay, men om man har det på den här RPL så är det inte det. Ripple, då tar allting på en gång. Ja, och då beror det på vilka. Du kan ju markera, välja rocketpods. Så du kan i princip skjuta en pod åt gången om du vill. Eller du kan skjuta två eller fyra åt gången. Ja. Standard är väl att välja två åt gången i alla fall. Så att man får ett jämnt flöde av raketer. Det var inte tunt omkring med en. Mm. Jag skulle se den där MI8, men jag ser den inte någonstans. Jag tror att MI8 är på... Nej, jo, MI8 är fortfarande i luften, men satan så skadad. Den. Så jag har den här nere. Jag är inte övertygad om att den fortfarande är ett hot. Ja, jag har också en MI8 här. Ja. Se till att ni inte anfaller samma mål bara. Ja, nej, men jag avbryter, den var för långt under mig. Går in. Gå in du. Där har de en annan. Bakom. Jag har en annan MI8 som står parkerad, den tror jag ska ta. Är du säker på att det inte är den MI8 som är nedskjuten? Ja, står då på hjulen. Håll koll på egna trupper som är på väg in också. Det finns ju en egen MI8, den står ju parkerad vid... Okej, då ska jag inte. Ja, nej, men då. Fast nu skjuter någon jävel på mig här. Den tar jag då. Vad så där lagom intensivt. Där smäller det. Nu ska vi se. Jag tror att jag börjar avvakta lite grann och jag måste nog gå och ladda om. Där skjuter de på mig. Jag kan ta en sista strafing-runda. Där, ja, sista anfall mot den där. Nah! Vad hände? Nej, inget. Alltså, jag missade totalt MI8. Den som står och hovrar. Men. Jag avbryter anfallet. Uppfattat. Puffin, bara så att du vet. Trupperna du just nu flyger över på vägen där. De är egna trupper. Ja. Kadiper kan också behöva veta det. Men Kadiper är på väg mot rätt trupp. Det vill säga fienden. Okej. Okay. Du är de på väg in. Man skjuter på mig, så de här är nog... Ja, alltså skjuter de på en, då har man... De rakt fram är fientliga, du kan ta dem. Japp. Gick anfallet? Här är det missade. Ni ska se här, jag vet inte hur många raketer jag har kvar nu bara. Det borde inte vara så jättemycket. Jag går Airfix nästan framme vid Kish. Vi borde vara färdigladdade snart. Men gör så, ladda på där så håller jag positionen här så länge. Alltså det räcker egentligen med att du hindrar, att du med dina anfall och överflygningar hindrar dem från att avancera. Det är ungefär så jag tänker också. Ja. Och för att de ska hindras att avancera så kan man faktiskt gå över till en kapsel och så bara skjuta en raket lite här och där. Då brukar det fungera rätt väl. Men blå styrkor har också gett sig in i striden så. Puffin är wingshot på raketer. Akan kvar, lite i alla fall. Karpa och slut på ammunition. Gå tillbaka till bas. Men man kan ju formera på mig. Jag är just på väg ut mot vattnet. Om du hittar igen mig. Jag går syd just. Jag ska vända lite sydost. Är det du som är typ... Airfix på final.
öster om stan där, eller? Jag går upp över... Har du vänster bitchen. Eller höger fält? Ja, jag går upp. Jag tänkte köra det högra fältet, men jag kan ligga på vänstersidan om du... Nej då, jag tar vänster fält. Oroa dig inte. ME8 gick just i backen. Härligt. Det var en striker som fick den, så... Topp. Tror du kommer in väldigt, väldigt fort här. Jag blöder av lite fart. Ja, det gör jag med. Men man behöver ju inte landa liksom ända här borta. Mitt plan håller inte med. Ja, jag fixar ner det. Shurur är också ner, men mitt plan är tydligen också mitt plan är inte trasigt. Det är goda nyheter. Ja, det är bra. Det är någon annans plan är trasigt däremot, säger jag. Alltså, jag tror att mitt plan har fått lite träffar i sig, men... Är det någon som ryker? Så länge det inte är jag, så jag har rykt tillräckligt. Paffin cirkulerar över stridsområdet. Det verkar... Det skjuts fortfarande här i alla fall. Men jag kan inte hitta några fiender just nu. Vi vill ju inte ha dem nära det här fabriks... Nej, oljefältet är det. Nej. Airfix av banan. Där har vi en. Airfix kommer... Eller... Shuru kommer stå på banan och ladda om där så. Så, då... Fine. Request rearming. Skjuter på mig. Copy. Det finns åtminstone två BTRs inne i själva fabriksområdet. Men det är de enda fienderna jag ser som är kvar. Vad det är. Men de är här jäkligt nära. Är. En av dem är nära ME8. Okej. Okay. Ska se vad det är. Rearming complete. Det står en Hui där också. Och Hui är den. Också fientlig. Säg igen, shooter. Huin fientlig. Jag säger igen, UH1 Hui nära ME8 fientlig. Men den förstördes precis. Det är uppfattat. Och sen så har du nära oil derricken precis bakom dig. Så har du åtminstone två BMPs en BMP och en BTR-80. Det är uppfattat. Jag tänker landa på höger bana från vår. Airfix är på banan nu, jag tänkte starta. Okej, Shooter lämnar vänster bana. Du kan starta. Då går jag går för vänster bana. Gör så, för jag startar åt andra hållet mot höghusen, så du är okej. Okay. Vem är det som är till väster om landningsbanan på väg in? Det är jag. Det är tre. Ja. Jag tar rygg på dig. Jag får hoppas att jag har tillräckligt mycket landningsbana kvar bara för att kunna rotera, annars blir det här väldigt... Egland start. Jag är borta från fältet i alla fall. Ja, det blev på håret. För jag hade ju fortfarande mitt flygtrim också. Passerar över Ewan. Ewan är fortfarande kvar också. Uppfattat. Shooter är av banan och på väg mot stridsområdet igen. Johan är fortfarande aktiv. Den har startat och flyger runt. Uppfattat, Shooter. Airfix, är det okej om jag tar Huin? Ja visst, bara du skyndar dig på. Annars tar jag den om det kommer före. Jag ligger bara några hundra meter bakom dig. Så jag kommer in från ett annat håll. Men
3 på final. Nej, men ytterligare en 80-talskampanj låter rätt okej. Okay. Och fortsätta det här Freedom for Hire-temat också för den delen. Tycker jag låter bra. Ja, det får ju komma en sån kampanj senare också. Ja, vi får se. Säg till om det blir något speciellt plan som vi ska använda som man inte just nu sitter på. Jag har inte så jättemånga. Alltså jag kommer ju i sådana fall ha en lista över vilka plan. Men alltså Viggen kommer antagligen vara ett alternativ. Så på den punkten behöver folk inte oroa sig. Är det du som ryker, Puffin? Det tror jag inte. Ja just det, jag bad inte dem att fylla på bränsle på den här maskinen. Oj. Nej men jag Jag går vänster. Nej, jag ryker inte. Jag har 800 kilo så jag borde vara okej. Okay. Ja, jag tankade inte heller. Nej, jag ligger på 900. Jag tror inte det kommer att vara några problem på tankningarna här. Men det skjuts fortfarande en hel del här. Det har jag fattat. Ja, vi vill inte ha några fiender i närheten av raffinaderierna där. Nej. Det jag håller på att cirkla över här nu. Shura ligger på full gas. Huin håller på att sticka, så om du vill gå vektor 036 för 7 så har du den där på väg in i bergspasset. Hörde du det, Puffin? Ja, det var det mig du pratade om. Vad sa du? 037? Nej. 017 för 7. Den är på väg in i bergspasset. Den har tagit rätt okej med höjd. Jag kan antagligen nå den själv om du hellre vill anfalla någonting annat, men... Om den är på väg ut, ta den istället du, så fortsätter jag cirkla över. Ska kolla raffinaderiet. Uppfattat. Rapportera in fiendens position till Airfix då, så tar Airfix det som är i själva, så jagar jag rätt på den där Huin. Ja. Jag ligger rak kurs mot den med full gas, så jag tänkte inte låta den komma undan. Ja, där. Shooter ser rök framöver som rör på sig. Misstänker att det är rykande 37 eller 39. Hur gick det för femman? Jag kanske vid landning. Nej. Det är lugnt, det händer även de bästa av oss. Framförallt i 39. Shit, det är en överlevande kar här på väg mot raffinaderiet. Var är den någonstans? Den är precis rakt på. Jag ser den inte. Kom igen. Där är omladdad och inte bränsle än, jag ska säga. Tror du har visuellt på en trasig MI. Det här är någonting, ja, jag ser den. Men jag fortsätter efter Huin. Femma rullar. Airfix, var du som sköt på den också? Ja. Jag tror ni fick den. Nej, den är fortfarande kvar. Det är en BMP 1 som är kvar. De är så jävla sega. Nej, ju det. Fan. Någonstans. Jag går och ser han. Där är raffinaderiet. Det är ovanför Airfix. Nej, fan, sen är han någonstans. Tror du har visuellt på UH1? Kommer gå in och... Han är i höjd med skuggan från raffinaderierna nu. Okej. Okay. Ska ge lite avstånd så kommer vi in igen. Kan inte svära på mycket. Shooter förbereder då. Hakarna vad jag har kvar dock. Om jag behöver ta den här jäveln med raketen kommer jag göra det. Yeah. Do it.
Jag har gjort det med andra flygtyg. Med en A4 bland annat så plockade jag en MiG-19 med attackraketer. Jag har de här. Nu jävlar. Aj, jag tomt! Skit också. Det är så jävla antiklimax när man trycker på avtryckaren och ingenting händer, eller hur? Ja, det verkligen. Ska jag flyga tillbaka och ladda om eller ska jag fortsätta och spana? Ja, du kan flyga. Uin är historia. Det kommer inte vara någon som överlever den kraschen, kan jag bara meddela. Puffen går tillbaka till Kish. Jag sköt av rotorn. Bra. Ah, fuck. Fick du BMP'n? Nej, men han sprängde raffinaderiet. Fan också. Nej. Jag ser... Gör de för svåra, Erik. Va? Gör de för svåra. Vi var 5 plan. Jag tror faktiskt att vi inte riktigt kan skylla på Erik i det här fallet. Jag är rädd. Men var det typ en BMP som tog ett helt raffinaderi? Ja, det var lite dålig kod kanske. Ja, men jag får ingen mer bränsle. Fan, vänta. Finns det några mål kvar inom raffinaderiområdet? Ja, det har en BMP här. Han lever fortfarande alltså? Yes, och så har vi ett annat fordon, men jag tror att det kan vara en egen M113. Uppfattat. Jag går mot målområdet igen. Jag går också in mot målområdet så får vi se om jag ser honom. Kanneberg, kommer du upp igen också eller? Jag är uppe, jag är på väg in mot toppen. Målet. Toppen. Jag är ute av vatten just nu. Jurors ska vara säkerställande. Jaha, vad hände med de jerboanska stridsvagnarna som skulle komma in och skydda? Carl Blid får väl skylla på dem och inte på oss den här gången då. Jag tycker att vi gjorde bra ifrån oss. Jag missade, men det får funka. Yes, det står fortfarande precis vid raffinaderiet en BMP1. Bara det att han är jäkligt svår att se. Ja, där. Ja, du fick en träffa på honom. Yes. Då vet jag också vart han är någonstans. Han rör på sig, eller hur? Ja. Jag är out. Någon skjuter på honom. Mission airborne. Jag bor direkt. Är han där vid cisternerna, eller? Ja. Fan! Jag fick inte en träff på honom, men jag ser honom i alla fall. Så alltid något. Shooter har okej med bränsle. Behöver inte. Alltså om du ser själva oljetankarna så är han precis, han tar eld av egen trupp nu. Jag går in nu, så håll koll på vart mina raketer landar. Ja, jag håller koll. Var försiktig och inte träffa själva. Alltså, kräv den där jävlen direkt träff för att få en bli död, eller? Skulle tro det. Ytterligare raketer. Vad säger jag? Gå in nu. Jag har fattat.
Är det jag har bakom mig? Nej, det är mig. Ja, fin på final. Jag fattar. Ja, där kommer du inifrån. Jag tror att den vinkeln kan vara lite väl svår för att träffa honom, men pröva. Bra, goda träffar i målet. Shit. Nej, en M60 plockade honom. Han är borta i alla fall. Shooter har bara en sak kvar att göra, sen så sticker jag tillbaka till basen. Det finns inte så mycket mer här att skjuta på. Ja, vi är klara här. Ni kan formera på mig. Shooter ska bara fixa en loose end. Så det finns alltså ingenting kvar, eller? Det finns en MI8 som ser lite för intakt ut. Jag hade tänkt att ändra på den saken bara. Ja, men jag... Den är redan registrerad som förstörd, men eftersom vraket står nästan intakt ner på marken så tänkte jag att den får inte fortsätta att existera. Det, och jag vill inte bära alla raketerna hem. Så, vraket är fullständigt förstört nu. Buffen är nere. Taxar in på banan, eller taxar in på compound. Shooter säkrar vapen. Vision närmar sig målområdet. Jag går inte master run på. Det finns ingenting att skjuta på som vad jag vet i alla fall. Eller vad säger du, Airfix? Nej, jag håller på att kolla upp en kolonn som kommer här på vägen, men jag misstänker att det är egen trupp. Ja. Ja, kartan bekräftar egen trupp. Ja, då ansluter jag bara. Om jag hittar igen här. Shooter går raka vägen mot flygplatsen, bränsle 600. Shooter ska också kolla om den här kärran kan flyga hela vägen ända tillbaka till Sverige, eftersom jag inte tror Carl Blit kommer bli glad över det här. Två bränder till väst. Bränder vid raffinaderiet. Det verkar i alla fall som de flesta av, åtminstone hälften av själva cisternerna har klarat sig, så allt är något. Precis. Jag får bara hoppas att han delar min optimistiska syn på läget. Däremot är fortsatt produktion lite tveksam. Ser egen konvoj också. De verkar säkra raffinaderiet nu. Så vi Airfix. Jaha, ni är ju vad där. Ja, jag lägger mig på... Om inte Mohammed kan komma till berget, får berget komma till Mohammed. Vad har ni för? Häda inte. De kan höra det på kanalen och då blir vi ännu mer opoppis här. Hej Mohammed! Ah, oj vad nära vi är. Oj då, jag visste att jag är under dig. Visuellt. Oh shit. Mohammed är lite mer välbeväpnad än när jag såg honom sist. Pia-flickan undrar om misslyckades uppdraget när raffinaderiet brinner. Och det, jag tror att det är någonting som vår uppdragsgivare får svara på faktiskt. Nej, det är facklan på raffet som brinner bara. Jo men precis, det är liksom bara, de bränner bara biprodukterna. Det är... Let's do a Buzz Harley maneuver.
Om man ser en formationsbild mellan mig och Airfix, så vet man att i själva verket är det någon av oss som har passerat den andra i hög fart. Ja, så varför hade du bromsen ute när jag försökte formera på dig? Jag sa ju det, dags för en äkta Buzz Harley-manöver. Jag har ingen aning om vem Buzz Harley är. Hotshot. Du menar Topper Harley? Ja. Fast det var ju en äkta Buzz Harley. Buzz Harley är ju farsan som uppfann hälften av manövrarna han använder. Kan du komma in bakom en här nu? Ja, hjälp. Jag har tre bakom en allihopa. Så jag har tre sikte. Tre stycken. Jag är inte bekväm i att vara i ert sikte. Jag vill bara ha det sagt. Men okej, okay, Diamanta. Som man känner sig själv känner man andra. Det är precis det jag talar om. Det här kommer inte sluta väl. Nej. Du kan ju formera på mig, femman. Jag lägger mig på din vänstra sida nu. Om du tittar vänster så. Oj. Jo, oh, hallå ja. Lägger mig bara på vingen menar du eller? Jag tror dock att Kadipper behöver ett uppdrag till innan vi ger honom ett callsign. Lite orättvist att bara döma efter det här. Shooter timmar om. Någon gång ska jag för övrigt försöka hitta vilket skript det är som blockerar att man får en notis om screenshots. Mm. Saknar inte vi ett flygplan förresten? Jag är på marken. Jag står på backen. Jag står på backen. Ah. Han avbröt. Jag är landad. Det var ingen idé att ladda om och komma tillbaks. Nej, det var ju inte det. Nej. I present to you 37:e försök till diamantformering! Jaha, där har vi... Det är två stycken kobror på väg in mot raffinaderiet här nu. De är våra. Ja. Tror du kommer påbörja sväng mot höger landningsbana snart? Vision, vad säger han killen som sitter bakom dig då? Han sned. Ja, han är tyst just nu. Revisorn noterar. Det här ser riktigt jäkla bra ut. Shooter svänger 3, 2, 1. Bromsar. Oj. Ja, jag tror jag lämnar formationen. Det är inte meningen att vi ska landa i den här formationen som... Nej. Liksom väldigt inte jag bryter meningen. Vänster. Ettan går in över fältet och bryter. Shooter går raka vägen in. Det ser lite trångt ut, Göre. Ja, du skulle ju passat på att göra som jag gjorde. Göra en vertikal brytning. Vad är en vertikal brytning? Nej, men jag gjorde ju looping en gång. Det tyckte jag var jättekul. Ja, nej men... Dessutom lyckades göra looping i formation. Jag kan testa en över fältet nu. Jag ska se om det går. Shooter landar så att jag inte kraschar rakt in i mig här, för... we are landing, would you mind getting out of the way? Ställer in broms. Alltså om ni kraschar bara för att ni gör loopingar, då får ni fan... Då kräver jag att det räknas. Klart. Shooter vill också typ en Immelman. Shooter vill för övrigt också stolt proklamera att det bara är två helikoptrar kvar till helikopter Ace i den här eden. Mm-hmm.
Här fick jag vind. Vad var det som exploderade vi? Det var Caterpillar. Det var Caterpillar som... Aj då, okej. Tråkigt att höra. Vad föranledde kraschen om jag får fråga? Dåligt pilotomdöme. hur försökte du landa då? Alltså, om jag får fråga, eller var det för att du försökte en loop? Ja, men jag tyckte jag såg en vägbas där, så jag... Du vet att vi har ett sånt här poängs, ett ekonomisystem i den här kampanjen. Du får betala för de här planen. Ett flygplan kostar 100 000. Vi har tjänat 87 000 hittills på den här kampanjen. Vi ligger lätt back. Vi ligger lätt back nu, ja. Jag kan ta på mig det. Jag är glad av att jag åtminstone tog hem min kära i ett skick. Men om de föraningar jag hört om uppdrag 7 stämmer, så kommer det bli ett väldigt intressant uppdrag för mig. Mission på final. Och om det verkligen blir så, då misstänker jag att jag kommer få ladda Ride of the Valkyries, eller hur? Absolut. Jag fick snära. Shooter har klarerat banan och taxar just nu mot Compound. Jag ska landa långt in på banan, jag tänker. Airfix, vad sa du? Vad stängde av kärran med? Left control, det var någonting. Shift end kanske. Shift end. Men du kan klicka på bränslekranen där också. Skift end, ja, precis. Så. Ja, det här är en motor som... Ja, skift end funkar jättebra. Vi kör nere. Jag fixar av banan. Shooter står lite knepigt parkerat till, men det får väl vara så. Fan, de har som snöt mitt sikte. Ja, de är framme snabbt. Ja, de ska ha gun-tapen, vet du. Så fort du öppnar huvuden så bara tjoff. Rycker den på en gång. Ja, jag måste backtracka. Fan, vad surt. Nej! Vad fan är det där? Jävla bugg. Vad gjorde du då med, eller? Ja, det har varit en bugg.